slutar de med att han som börjar med att stänga sin luftgas. Så, tja på er. Det är söndag eftermiddag. Klockan är 1:30 på väg norrut i bilen. På väg mot Tällberg, där vi kommer bo i natt. Tällberg ligger lite söder om Mora. Och därifrån kommer vi köra upp mot starten i Sälen. Imorgon bitti, tidigt. Men som jag nämnde tidigare video, man är ändå lite nervös. Den här känslan i kroppen, man vet att man kommer göra något som kommer kännas. Och det kommer bli jobbigt. Och det tycker jag pirrar till lite. Idag känns det ändå lite bättre när man är på väg här. Men det är också, man vill ju prestera. Men också, jag skrattade lite åt så här, att man är nervös för ett öppet spår. Det kommer garanterat bli roligt. Men i vilket fall, vi ska bo i Tällberg. Vi kommer träffa gänget i eftermiddag kväll. Och imorgon bitti 03:15 tror jag vi ska rulla upp mot Sälen. Så det kommer bli en riktigt tidig morgon. Kommer fast vara trött innan det startar. Jag tror vi har start 7:10. Men för att inte tråka ut er, jag lovar att jag ska försöka filma lite längs vägen. Kan inte garantera. Men istället för att sitta här och prata så gör vi så här. Jag tycker vi ses imorgon bitti vid starten. Så, då är fast en 15 minuter start. Känns nervöst, men ser ni vilken morgon. Sjukt fint ljus. Vi har samlats ganska mycket folk. Vi är först i led 2 här, så bra startposition. Så redo, nu kör vi. Det låg en strumpa. Ja, Mattias! Åttionio kvar. Nej. Vi tar de här på filmen, det där. Ja, det är lugnt. Nej, vad fan. Jag gör det här för att få njuta sen, liksom. Bra, Manne! Det värsta gjort. Hoppas det. Nu flackar du ut härifrån. Du går igenom det här, det är för att du ska få njuta sen, liksom. Ja, det är bra. Du, fasen, har inte tappat så mycket på Mattias. Kanske en minut, efter bara. Jag tänker inte på dem alls nu. Det har hänt ett missöde, Manne. Ja. Bryt i staven. Ja. Där det står 87, efter 3 kilometer, tänkte jag att då har vi kört. Framme har vi ju smågan. Nu får jag kanske, nu kör jag på... Nu kör du med min stav här ett tag. Ja, det är ju jävligt mycket bättre än att köra med en stav. Ja, speciellt när man kör utan fäste så är det ju... Det är så skönt att starta också. Jag ska ta den här åkaren som stakar. Tack, det är nyttigt. Hargena bra lag han då faktiskt. Ja, jättefina. Ja. Fina. Gud, vilken dag! Vad fick du en stav då? Ja, först fick han en stav, av mig. Ja. Manne i Risbergsbackarna. Hargen har släppt nu. Nu är Manne. Ja, en minuts ledning här kanske uppe i Risbergsbackarna. Ja, men han är rädd för att springa sig. Jag är rädd för att fega. Jag har en tuff passage just nu som du är inne i. Ja, men jag pratar ändå. Ja, du pratar inte så mycket då. Du får syre. Ja, Mattias. Ja. Snart på väg åt ett berg. Snart halvvägs alltså. Snart halvvägs. Skönt. Står 47 kilometer. Kvar på skyltarna borta. Ja, spännande. Känns ändå... Man blir fan trött. Så nu ligger jag försöker hålla jämn pace. Känns som vi körde lite hårt ett tag. Men... sjukt härligt. Två mil kvar, Manne. Vad sa du?
2 mil kvar. Ja. Nu är det snart längst jag någonsin har åkt. Snart bara. Ja. Det känns fint än så länge. Så fortfarande stark ut. Bra, lite mer sammanbiten nu såklart. Men... Du minst sammanbiten utav alla jag har åkt om i alla fall. Alltså, okej, du kanske är för steg. En ynka femma kvar nu av Vasaloppet, Manne. En ynka femma. Det är 2 varv i Ågesta, eller någonting. Vad buligt här. Kilometer kvar, Mattias. Ja, för fan. Snart över mållinjen. Känns det skönt? Ja, men jävligt skönt. Det var tungt där i halvväg. Sen hade jag en bättre period. Och sen var jag inne lite stek. Men sen när det började närma sig mål, då får man ju krav. Men jag tror jag kommer trilla efter mållinjen. Här är en. Jag har ju sparat krut för en bra spurt. En enda 1000 kvar. Ja. Av 90. Bilen som satt på skidstuga på väggen där. Så de hade också åkt med Vasalopp i början. John Hermansson. Så du ser medaljerna på och i mål har hon återhämtat med 5-10 minuter, men så jäkla skönt. Och tiden var för överförväntad. Jag tror det var 5:09. Så sjukt kul. Välkomna hit. Det var jobbigt, det var fan lova. Vad gubbar, sjukt bra. Manne, nästan under 5 timmar. Ja. Sjukt starkt. Mycket, mycket fortare än vad jag hade tänkt åka. Ja, men grymt. Du var jävligt starkt där i början när du kom förbi. Ja, men det kändes, det var liksom, det är väl det som det ger att göra så sjukt många, överdrivet många mil, att man inte får någon jättedjup dipp liksom. Och Johan, vilken jävla coachning. Sjukt kul att du ägde med hela. Ja, grymt kul. Man är så stolt som coach. Man åker bara myser när man ser det här. Underbart. Härligt. Och nu ska du tillbaka och köra lite till. Nu ska jag tillbaka till Elvis och köra en mil till. Ja, men det är bra. Nej, tack gubbar. Tack för idag. Tack. Sådär, fasen vad skönt. Hemma, utvilad. Men också jäkligt glad att Vasaloppet, eller då Öppet spår, är avklarat. Och att jag klarar det på så jäkla bra sätt. Det gick snabbare än planerat. Vi hade en jävligt fin dag med bra förutsättningar. Men också för egen del. Det var lite svårt att veta hastighet man hade. Jag visste att jag låg och tränade ganska snabb hastighet, likt det vi körde på loppet nu. Men hade svårt att veta för att jag skulle klara hålla det så länge. Men också hur banprofilen såg ut. Men något som var lite roligt, jag hade ju sagt att jag hade 6 timmar som mål, men på något sätt hade jag lite smygmål med 5:30, för det kände jag att så här, det skulle kanske vara möjligt en bra dag. Så jag låg och försökte hålla koll på så här, att ha 17,5 km i snitt hela tiden, för det tänkte jag var 5:30. Sen ju längre jag kom så började jag räkna, man har ju tid att tänka och började känna såhär, fasen det här känns snabbare tidsmässigt. För jag såg hur kilometer rullade på och hur jag låg längs vägen. Och då inser jag att 17,5 km snitt, det är 5:15, så lite snabbare. Och då fick jag faktiskt en ganska boost och kände såhär, fasen ligga så snabbt. Men loppet var jobbigt. Jag hade ju planer på att filma med min egna GoPro mycket mer. Jag hade ju köpt ett fäste så att jag kunde ha den ute på mössan och köra med den på huvudet. Men kände ju dagen innan då att när jag testade att jag kommer inte få nackspärr ifall jag kör med den här.
Och sen blev det för jobbigt att bara hålla på och pilla med den i fickan upp och ner. Så jag är jäkligt nöjd att Johan hängde på oss runt och kunde både filma mig och mannen så pass mycket och vi ändå kunde få in lite snack. Så sjukt tacksam för den filmningen. Och framförallt jäkligt roligt att ha med Johan. Han försökte ju snacka och hålla upp energinivån på oss. Och man blir också inspirerad att ha han bredvid sig i spåren. Då vill man ju inte vika ner sig precis. Men om vi bara ska passa på att göra en snabb genomgång av loppet så tycker jag det började i skönare tempo än jag tänkt på startrakan. Jag tänkte att det där skulle folk bara panikköra hur hårt som helst. Jag tänkte att jag skulle slå i väggen eller med pulsen upp i taket direkt. Men det var ganska skönt tempo och sagt, vi stod längst fram i startled 2 så fick jag så bra med utrymme. Och sen när vi kom in i första backen som var den här den alla har pratat om. Så ja, men rullade det på, men man kände ju direkt hur pulsen började stiga. Och det tog inte lång tid innan den var upp på tröskel och ja, var väldigt hög. Men jag tyckte jag jobbade på bra där och började redan passera väldigt mycket människor, de som var från startled 1 och var desto långsammare. Men där hade jag fått tipset innan att backen är hela vägen tills du ser 87 km skylten. Så mitt huvud, jag låg bara såhär okej, okay, ja men jobba och bara väntade på till jag såg 87 km skylten. Och när jag väl kom upp dit, visst jag var trött och jag hade hållit koll på pulsen och såg att han hade varit relativt hög. Men det var en så sjukt skön känsla när man kände okej, okay, förhoppningsvis nu går det lite utför. Men sen tyckte det kom ett parti innan Mångsborna som var lite så här mer kuperat än jag var trott. För jag hade hört om Eversberg och låg och väntade lite inför ja, men den passagen som var innan det. Men där började jag ändå känna lite såhär, oh, ja men det känns i kroppen, jag var inte oberörd. Och självklart, det tycker jag är roligt när man kör lopp, man håller på att fundera så mycket. Så fort du blir lite trött så är det såhär, vad händer? Okej, okay, hur kommer det här utveckla sig? Hur trött kommer jag bli av det här senare? Jämfört med när man tränar, då bara kör man och när man blir trött och tänker man inte så mycket. Men i vilket fall, det rullade fortsatt och det var här någonstans jag tror Manne passerade, eller kom upp i rygg på mig, för han... Man hade ju valt att köra utan fäste, så vi visste att jag troligtvis skulle vara snabbare de första backarna för att ta mig upp där. Men att han sen skulle komma i kapp och planen var ju att vi skulle försöka dra och ligga och köra lite tillsammans. Sen visste jag att man hade tränat på riktigt hårt och var i bra form och jag var tveksam till att jag skulle kunna hålla hans tempo. Och det var det jag kände när han kom upp, för han låg och körde riktigt hårt. Så jag tog rygg ett tag och sen sa jag så här, jag måste sänka, annars kommer jag vägga. Så jag släppte iväg mannen. Och det var jag jäkligt glad för att jag gjorde, för sen passagen som kom in mot Evertsberg, där det är ganska mycket stigning, där började jag känna mig sliten. Eller det var framförallt pulsen var relativt låg, men muskulärt, hela skuldrorna och ryggen började redan känna mig trött i, vilket gjorde mig lite förvånad. Men som sagt, man spänner sig, man kanske tar i mer och även när jag diagonalade så använde jag en hel del överkropp. Man högger ner stavarna för att ta sig framåt. Tekniken sitter inte riktigt där. Och det började skrämma mig lite för jag tänkte, det är långt in till mål. Visst, jag har nästan tagit mig halvvägs, men det är fortfarande långt kvar. Så det här gjorde att jag kände, jag måste verkligen hålla mig till min plan och inte dras med när man drar om folk att så här, köra lite för snabbt. Så jag fick hela tiden så här, håll dig lugn. Och efter Eversberg så var det sånt jäkla skönt parti. Där var mycket nerför och där kunde man verkligen återhämta sig. Så efter Eversberg känns det verkligen som att man fick vind i seglen igen och tänkte så här, nu jäklar, nu kan jag fastän höja upp tempot lite och kanske trycka på det lite extra för att få en ännu snabbare avslutning. Men sen var det in mot Oxberg, jag tror det var ett parti där som var jäkligt mycket mer kuperat än vad jag hade trott. Och så fort det, alltså partiet kom in och pulsen började gå upp igen så blev jag direkt ganska sliten igen. Så samma känsla bara var såhär, okej, håll dig, nu bara ligger vi tuggar och försöker ta kilometer efter kilometer och närma sig mål. För jag började känna lite lätta så här, du vet, tendenser till att krampen skulle kunna komma både i ryggen och lite så här konstigt nog i baksidan, låren, rumpan var trött. Ja, man skulle kunna säga att hela kroppen var trött. Men därefter så när man började se kilometerskyltarna rulla ner och man sa att det var 2 mil kvar, det blev 15 kilometer kvar. Ja, då började det psykologiskt ändå kännas lättare. Och där låg jag bara och kände så här, håll dig lugn nu, håll dig lugn. Och sen var det först när det var så här 10 kilometer kvar, jag kunde börja slappna av och kanske börja våga trycka på lite mer igen.
Och sen ju närmare mål man kom så bara blev det ju mer och mer kraft. Och kunde faktiskt avsluta med en ganska bra spurt och bra split sista kilometerna. Så det fanns ju lite kraft kvar. Men som sagt, det kändes ändå när jag gick över mål att jag nästan skulle bara falla ihop. Och jag trodde faktiskt när jag gick över mål att det var då krampen skulle komma. Du vet att man skulle bli, när du vet man sträcker sig så bara nyper det. Men ja, sjukt jobbigt men roligt och skönt att korsa den där mållinjen. Och när jag väl hade gått över mållinjen, jag hade ju tänkt filma lite mer och göra lite grejer, men jag var ju helt slut, så att ta upp kameran var inte det första jag tänkte på. Och det krävdes en del mat och energiintag, trots att man hade tryckt i sig så mycket under loppet, att få tillbaka energinivån och bli lite människa igen. Framförallt så var det stelheten i hela ryggen och med skulderna som kändes. Och förvånansvärt också bena. De var jäkligt skakiga och trötta, men det kanske inte är så konstigt. Man står ju ändå och stakar och gör de här små böjningarna hela tiden. Och sen som sagt, i många av backarna när jag diagonalade, de får ju jobba där. Nu skulle jag bara vilja passa på att tacka Johan som hängde med hela loppet, filmade, och att jag kunde använda det här materialet här. Också Annie Thorén som varit med och coachat hela året och stod vid mållinjen. Och all den support vi har fått från hela min klassikergänget och setupen vi har haft. Bara nu hade jäkligt grymma skidor och framförallt en jäkligt bra uppstyrd setup. Så det gjorde det lättare att prestera och det gillar man. Så nu känns det extremt skönt att ha Vasaloppet klart. Och som sagt, även hela klassikeråret klart. Men det tänkte jag gå in på lite mer i en separat video. För det var ju kul, jag klarade ju superklassiken och fick en medalj. Så jävligt roligt. Jag hoppas att det här kan inspirera er också att göra ett Vasalopp. Men även en hel svensk klassiker. Jag kommer som sagt dela mer om mitt klassikerår. Det vore lite kul att dela tips och tricks och saker jag lärt mig och funderar på. Och som jag kanske kunde gjort annorlunda. Så för att avsluta det här. Tack för att ni tittar. Så håller vi tummarna att vi är tillbaka med lite riktiga skidor snart igen.